Vad är spaced learning eller distribuerat lärande? Så distribuerat lärande går helt enkelt ut på att kursen är utspridd över tid på ett eller annat sätt. Och gärna över ganska lång tid. Så när vi jobbar med ledarskapsprogram och sånt, då brukar vi ganska naturligt i ett program eller hur man ses under en hel höst ett par gånger och så vidare. Då blir det automatiskt ett distribuerat lärande. Men vi är väldigt förtjusta i att proppa in allting på 1 eller 2 dagar, skjutsa dit alla människor och sen skjutsa hem dem igen. Men problemet rent pedagogiskt eller resultatmässigt är att det här inte är det bästa sättet att lära sig på. En hel dag till att börja med blir ofta för mycket information. Så det beror på hur man lägger upp det. Du kan göra en hel dag där man övar mycket, testar mycket, men jobbar med ganska lite stoff. Det funkar väldigt bra. Men om du tänker att du ska förmedla massa information under 8 timmar, då kan du inte räkna med att särskilt mycket av det kommer sätta sig. Och dessutom får man inte en chans att testa och träna och greja. Men sprider man ut det över tid, dels så håller man det top of mind. För att när du går på den där kursen i 2 dagar och så går du hem, då kan du liksom glömma bort allting. För du är tillbaka i vardagen och det är över och det är bakom dig. Men när du har spridit ut det över tid, ja men då måste du gå tillbaka till det. Så det kommer upp varannan vecka, var 3:e vecka, var 4:e vecka. Och därmed så glömmer du inte bort det. Det håller sig högre upp i ditt medvetande. Det känns viktigare och mer aktuellt och då kommer mer stanna automatiskt. Så att dels så får vi större behållning bara för att vi inte tappar bort det. Men sen får vi också mer lagoma mängder innehåll förhoppningsvis. Och praktiska tillämpningsövningar. Gärna kopplat till vardagen så att när vi sen mellan tillfällena ska nöta den här informationen så kan vi göra det genom att praktiskt använda den direkt i vårt vanliga dagliga arbete. Det är liksom fördelen, funktionen med distribuerat lärande. Så det handlar helt enkelt om att förlänga lärupplevelsen, förlänga kursen på olika sätt. Det betyder inte att man måste ses fysiskt vid massa tillfällen. En av mina favoritupplägg som också är blandat, det är ju att vi kanske ses på video 2 timmar. Sen har vi hemuppgifter, digitala självstudier, reflektioner, kanske några till videoträffar beroende på hur omfattande det är. Sen kanske vi faktiskt ses, antingen en längre stund digitalt eller i ett fysiskt rum. Och där fokuserar vi på att öva, diskutera, olika typer av tillämpning, klämma, känna, göra fel, allting. Sen går vi hem, vi har mer reflektions- och hemuppgifter, kanske lite mer digitala självstudier. Och sen har vi 1 eller 2 videoträffar till efter det. De kan vara 1 timme kanske bara, eller 2. Och de handlar helt enkelt om att samla in vad som har hänt sen sist. Och reda ut eventuella problem. Men också eftersom det kommer en uppföljning hela tiden så är det mer benägen att göra hemuppgiften än om jag bara sa gå hem och gör det här. Och sen fanns det ingen uppföljning.